Det regnar mycket idag. Ja, det regnar verkligen mycket i natt. Som tur är har jag med mig ett paraply. Det är bra för dig. Jag har inget paraply med mig. Blir du helt blöt nu? Nej, jag har en tjock jacka på. Min jacka har en huva. Det är praktiskt. Ja, huvan hjälper mig. Din jacka ser varm ut. Ja, den är mycket varm. Fryser du? Nej, jag fryser inte. Jag fryser lite. Har du ingen varm jacka? Min jacka är inte så tjock. Då fryser du snabbt. Ja, särskilt när det regnar. Det är också sent på kvällen. Ja, det är nästan natt. Gatorna är helt tomma. Jag får personer är ute. Många stannar hemma i sånt väder. Det förstår jag. Varför är du ute ännu? Jag kommer just från ett möte. Var det trevligt? Ja, det var mycket trevligt. Det är bra. Och du, varför är du ute? Jag kommer från jobbet. Jobbar du så sent? Ja, ibland jobbar jag sent. Det är jobbigt. Ja, lite. Går du hem nu? Ja, jag går hem nu. Jag går också hem. Det passar bra. Ja, vi går åt samma håll. Då kan vi gå tillsammans. Ja, gärna. Ditt paraply är stort. Ja, det är mycket praktiskt. Håller du dig torr? Ja, jag håller mig torr. Jag blir lite blöt. Kom lite närmare. Tack, det hjälper. Nu är du också skyddad. Ja, nu är det bättre. Hör du regnet? Ja, regnet låter högt. Jag tycker ljudet är fint. Verkligen? Ja, jag gillar regn ibland. Jag gillar inte regn så ofta. Varför inte? Jag blir snabbt blöt. Mina skor blir blöta. Ja, det är obehagligt. Mina skor är redan lite blöta. Mina också. Marken är mycket blöt. Ja, det är vatten överallt. Man måste gå försiktigt. Ja, marken är hal. Bär du ofta paraply? Ja, jag har ofta ett paraply. Det är en bra idé. Du borde också ha ett. Ja, det stämmer. Glömmer du ofta ditt paraply? Ja, jag glömmer det ofta. Det är inte bra. Nej, det är det inte. Vilka kläder bär du gärna i regn? Jag bär gärna en tjock jacka. Jag använder ofta stadiga skor. Det är viktigt. Och du? Jag bär gärna en kappa. Jag har alltid ett paraply. Det är smart. Ja, jag gillar att hålla mig torr. Det förstår jag. Är det ofta så regnigt i ditt land? Ja, ofta regnar där. I mitt land skiner solen ofta. Det låter härligt. Ja, jag saknar solen. Jag förstår det. Gillar du natten? Ja, jag gillar lugnet på natten. Jag också. Det är mycket lugnt nu. Ja, man hör bara regnet. Det är avslappnande. Ja, lite. Men jag är också trött. Jag med. Dagen var lång. Ja, min dag var också lång. Vad gör du när du är hemma? Jag tar på mig torra kläder. Jag gör mig en kopp te. Det låter bra. Vad gör du hemma? Jag duschar först. Sedan tar jag på varma kläder. Det är en bra idé. Jag dricker också gärna något varmt. Te eller kaffe? Oftast te. Jag också. Har du varit ute länge idag? Ja, jag var ute hela kvällen. Då är du säkert trött. Ja, jag är trött. Jag också. Ska du sova direkt? Ja, jag lägger mig snart. Jag också. Vi är nästan framme. Ja, mitt hus är där framme. Mitt hus är också nära. Det är praktiskt. Ja, särskilt i regn. Precis. Tack för platsen under ditt paraply. Ingen fara. Det hjälpte mig mycket. Inga problem. Det var kul att prata med dig. Jag tyckte också det. Ta hand om dig. Du med. God natt. God natt. Åh nej, jag har försovit mig. Vad har hänt? Hur mycket är klockan? Klockan är redan 8. 8? Det är alldeles för sent. När måste du till jobbet? Jag måste jobba klockan 8. Då är du redan sen. Ja, jag är definitivt sen. Varför har du försovit dig? Jag hörde inte min väckarklocka. Har du ingen extra väckarklocka? Nej, jag har bara en klocka. Det är riskabelt. Ja, det ser jag nu. När gick du och lade dig igår? Jag la mig väldigt sent. Varför så sent? Jag tittade på en film. Det var nog ingen bra idé. Nej, det var ingen bra idé. Vad gör du nu? Jag måste göra mig klar snabbt. Har du tid för frukost? Nej, jag har inte tid för frukost. Det är inte bra. Jag tar kanske med något. Det är bättre än inget. Jag måste duscha först. Har du tid för det? Bara väldigt kort. Skynda dig då. Jag klär på mig snabbt. Har du lagt fram kläder? Nej, jag har inte förberett något. Då förlorar du ännu mer tid. Ja, jag vet. Vad tar du på dig? Jag tar bara något snabbt.
Det är okej. Var är mina skor? De står bredvid dörren. Tack. Har du ett möte idag? Ja, jag har ett möte på morgonen. När är mötet? 9:00. Då har du lite tid kvar. Ja, men jag måste skynda. Ringer du din chef? Ja, jag borde ringa honom. Det är en bra idé. Jag skickar ett sms till honom. Vad skriver du? Jag skriver att jag blir sen. Det är ärligt. Ja, jag vill vara ärlig. Det är bra. Jag är verkligen stressad. Det syns. Mitt huvud är fortfarande trött. Det är normalt efter sömn. Jag behöver kaffe. Jag gör snabbt en kaffe åt dig. Tack, det hjälper mycket. Här är ditt kaffe. Tack. Jag dricker den snabbt. Akta så den inte är för varm. Ja, jag är försiktig. Hur länge behöver du? Kanske 10 minuter. Det är inte mycket tid. Nej, jag måste skynda mig. När brukar du gå upp? Vanligtvis går jag upp 7:00. Då har du tappat en timme idag. Ja, det är mycket tid. Du behöver en bättre klocka. Ja, jag behöver en ny klocka. Eller 2 klockor. Det är en bra idé. Ställ klockan långt från sängen. Då måste jag gå upp. Precis. Det gör jag från imorgon. Det borde du verkligen göra. Jag vill inte försova mig igen. Det förstår jag. Jag tar min väska nu. Har du allt med dig? Jag tror det. Har du din laptop? Nej, min laptop ligger kvar här. Ser du? Tack för att du påminner mig. Inga problem. Nu är jag nästan klar. Har du dina nycklar? Ja, jag har mina nycklar. Bra. Jag tar snabbt på mig jackan. Det är kallt ute. Då behöver jag en varm jacka. Jag tar den tjocka jackan. Bra idé. Nu går jag. Vänta lite. Vad är det? Ta med något att äta. Ja, jag tar en smörgås. Det är bra. Tack för din hjälp. Varsågod. Utan dig vore jag ännu senare. Det tror jag också. Jag hoppas min chef inte är arg. Det blir nog bra. Jag förklarar situationen. Precis, håll dig lugn. Jag försöker. Lycka till idag. Tack. Ta hand om dig. Du med. Vi ses senare. Vi ses senare. Obs. Jag har en fråga till dig. Hjälper de här samtalen dig att lära dig? Då har jag goda nyheter till dig. Vi har skrivit en bok åt dig. Den är fylld med vardagssituationer som alla känner till och som säkert också händer dig. Korta, enkla berättelser, perfekta för att lära sig svenska, med glosor och interaktiva frågor som för dig framåt. Länken hittar du nere i kommentarerna. Slå till. Det lönar sig. Och nu kör vi vidare. Hej, har du varit här länge? Nej, jag kom för 10 minuter sedan. Jag kom också nyss. Klubben är ganska full ikväll. Ja, det är mycket folk. Gillar du sådana ställen? Ja, men inte för ofta. Jag går inte heller hit ofta. Men vem är du här? Jag är här med några vänner. Jag kom med en väninna. Var är din väninna nu? Hon är vid baren. Vill du också dricka något? Ja, kanske senare. Vad brukar du dricka? Oftast en cocktail. Jag dricker ofta bara vatten eller öl. Det är också bra. Musiken är ganska hög. Ja, man måste prata högt. Hör du mig bra? Ja, men bara om du talar högt. Då talar jag lite högre. Tack, det hjälper. Kommer du hit ofta? Nej, det är min första gång här. Då är allt nytt för dig. Ja, allt är nytt och spännande. Gillar du musiken? Ja, musiken är bra. Jag gillar takten. Jag också. Tycker du om att dansa? Ja, men jag är lite blyg. Det är normalt i början. Tycker du om att dansa? Ja, jag dansar gärna. Då måste du hjälpa mig. Inga problem. Men jag känner mig lite osäker. Så känner många. Det är många här. Ja, men alla vill bara ha kul. Det stämmer. Du behöver inte dansa perfekt. Skönt att höra. Rör dig bara till musiken. Jag försöker. Precis så. Det är faktiskt kul. Ser du? Jag tänker för mycket. På klubben ska du inte tänka. Bra tips. Vad gör du annars på kvällen? Jag träffar vänner eller stannar hemma. Jag gör ofta samma sak. Jobbar du mycket? Ja, jag jobbar mycket på veckorna. Då är det här bra omväxling. Precis. Hur länge stannar du ikväll? Kanske 2 timmar. Jag stannar inte heller länge. Imorgon måste jag upp tidigt. Jag också. Då behöver vi inte stanna länge. Precis. Vill du gå ut i friska luften? Ja, det är en bra idé.
Ute är det lugnare. Ja, och man kan prata bättre. Kom, vi går ut. Okej. Här är det mycket lugnare. Ja, det är skönt. Nu kan man prata normalt. Det är bättre. Vad heter du egentligen? Jag heter Carolina. Jag heter Karl. Trevligt att träffas. Detsamma. Varifrån kommer du? Jag kommer från Sverige. Jag kommer också från Sverige. Bor du här i stan? Ja, sen 1 år. Jag har bott här i 2 år. Gillar du staden? Ja, väldigt mycket. Jag gillar den också. Vad jobbar du med? Jag jobbar på kontor. Jag jobbar också på kontor. Det är likt. Ja, lite. Lär du dig också svenska? Ja, jag studerar varje dag. Jag studerar också svenska. Det är bra. Talar du mycket i vardagen? Ja, jag försöker. Jag också. Det är ibland svårt, Ja, särskilt i början. men det blir bättre. Jag sakta. Gör du många fel? Jag har många. Det är normalt. Jag är ibland rädd att tala. Det förstår jag. Men ikväll är det lättare. Ja, situationen är avslappnad. Precis. Ska vi gå in igen? Ja, låt oss gå tillbaka. Musiken är ännu bättre nu. Ja, jag hör det. Ska vi dansa lite till? Ja, nu känner jag mig bättre. Toppen. Tack för pratstunden. Det var så lite. Det var väldigt trevligt. Tycker jag också. Kanske ses vi igen. Ja, det vore kul. Jag går nu till min väninna. Jag går också till mina vänner. Ha det så kul. Du med. Ha det bra. Vi ses kanske snart. Vi ses.